Vi har startat ett projekt som heter Speak Up, och det handlar om att motverka högerextrema krafter i Europa. Och det är ett samarbete mellan Tyskland, Sverige, Tjeckien och Italien. Och huvudorter är ju då Sundsvall, München, eller en liten ort som heter Neuburg utanför München, och Prag och Florens. Florens är en jättefin stad, även Prag och München. Och då är det så att ni har möjligheten, ekonomijätterna här, tillsammans med Etter från Åkersvik Spin, att ansöka om att få vara med på den första resan då här. Och det är tre elever, ekonomielever, som kommer bli uttagna av Etterna då. Och ansökningsförfarandet är anonymt. Så där vill jag att ni skriver ut era ansökningar, om ni vill göra sådana ansökningar, och gör ett nummer på dem bara. Ni skriver dit ett nummer. Och jag kommer vidare skicka de instruktionerna via First Class också med den här antagningsformulären. Och det görs för att det inte ska finnas att man blir utvald på grund av namn, eller det finns något, alltså kända elever, okända elever och så vidare, utan det är helt anonymt. Och jag känner inga Etter heller, så det är ganska lugnt. För jag kommer sitta med andra ekonomikollegorna och titta då, är det en bra ansökan eller inte? Ja. Ja, det kommer vara tre nu då från ekonomiprogrammet, och så tre från SPIN, och det är sex totalt. Och det kommer även komma sex tyskar, sex tjecker och sex stycken italienare. Och första trippen är till Florens. Språkkunskaper är liksom bra, men framförallt engelska då. Men det är ingen krav på att kunna varken tyska, tjeckiska eller italienska. Men det är bra, för att det är lättare att kommunicera. Så alla kommer att träffas, och det kommer att göra massa häftiga aktiviteter, även jobba lite med tema grejer inför och sådana saker. Historia och fritidsvanor kommer att jobba för inför. Men ja, det här är ju formulerat på engelska för att det ska passa internationella inriktning. Men jag ska försöka berätta fullt ut här. Ja, ni har möjlighet nu den 27 februari till den 3 mars, alltså vecka 9 då, nästa år, och vara med på en resa till Florens, eller till ort som heter Calenzano utanför, men vi kommer att åka in till Florens också. Där ni kommer att jobba med projektet Speak Up då, som handlar om att motverka högerextrema krafter i Europa och se varför det har blivit så och så, och få liksom en kulturutbyte. Där ni också kommer nu inför projektet att jobba en temavecka. Ni som blir antagna då med att titta på fritidsvanor, historia och så vidare från olika länder, så att man ska få en bakgrundsförståelse om varför Europa ser ut som det gör idag. Där kommer ni att bo med en host family, alltså en gästfamilj, alltså de som blir antagna då. Där man kommer att jobba tillsammans med studenter från Tyskland, Italien och Tjeckien. Och i maj 2012, då kommer de hit. Så då kommer vi anordna här och försöka bjuda in bra personer och media och sånt. Och diskutera typ euron och sådana saker. Så de kommer hit i maj. Nästa steg i projektet. Och det här Speak Up då, det är ju lärare och elever från de här länderna som jag nämnt innan. Och det handlar om att skapa europeisk identitet och jobba mot xenofobia. Xenofobia är främlingsfientlighet. Så det är det projektet går ut på. Och det var därför vi fick pengar för projektet, för de tycker det är en bra titel idag, framförallt eftersom Europa idag är väldigt krisartat när det gäller ekonomi, och när det gäller även också att högerextrema krafter växer sig starkare. Europa splittras mer och mer nu snarare än att försöka komma ihop. Det finns en sån tendens. Och det är EU som har sponsrat det här, så vi har gjort en ansökan som är sponsrad av EU då. Och det som är att all mat och sånt är inkluderat i paketet. Boende, mat, kostnader, flyg och allting. Det enda som du behöver är ju egna fickpengar. Allting annat står skolan för då. De som blir antagna här. Och ni måste också, om ni skriver den här ansökan, så måste ni vara beredd på att ta emot antingen tyska, tjecker eller italienare i maj. Alltså ha er egen familj då. Så det måste ni vara beredd på att göra om ni skriver ansökan här. Det kan handla om en till två studenter då från varje land och hemma. Och det här är ju en jättemöjlighet. Alltså sånt här är ju hur kul som helst. Jag reser väldigt mycket. Jag försöker resa så mycket jag kan. Och det är det roligaste som finns. Så det här är en jättemöjlighet. Men, och
Vad behöver den ansökan innehålla då? Jo, en beskrivning av dig. Och information om varför du vill ta del av det här projektet och hur du kan vara en god representant för Sundsvalls gymnasium. Även också lite hur dina språkkunskaper är. Engelska. Men också kanske säga, ja men jag läser spanska. Kan vara bra för italienska och spanska är ganska nära. Eller jag läser italienska, men jättebra. Det kan också vara en fördel. Alltså kommunikationen. För i Italien är det så att vuxna är inte alls jätteduktiga på engelska. Och inte heller tyskar. Det går ju att göra sig förstådda där. Och sen då, är du beredd att jobba lite extra utanför det ordinarie schemat. Så, och ansökan får ju vara kort, lång och så vidare. Ni skickar den här till mig då. Nu ska vi se, nu har jag min adress här. De andra kommer skicka till Björn Svedén som är rektor på Åkersvik, alltså de som är från samhällsprogrammet där. Men alla ekonomier är skickat med och jag kommer att diskutera det här med vårt arbetslag också. Alltså vilka ansökningar vi tycker är bra. Alltså vi är ekonomilärare här. Så det är inte jag som bestämmer fullt ut, men jag är som kontaktperson där. Och det här deadline då är den 22 december. Och ni gör så nu att ni skriver ut den här ansökan. För jag vill ha anonyma ansökningar. Där ni skriver bara ett nummer. Vilket nummer som helst. Så kommer jag, om två skriver samma nummer, så kommer jag att fylla in ett annat nummer på den. Och så lämnar jag in det i mitt postfack. Som jag har där Tom Ekeberg sitter. Och alla lärare har ju postfack. Så jag har ett postfack där. Anonyma ansökningar vill jag ha. Just för att man inte ska kunna se vem som är kvar. Sen måste ni ha era föräldrars godkännande till det här då. I ansökan. Några frågor på det? Allt som jag har sagt nu kommer att finnas på YouTube. På en kanal jag har som ni kan gå in och titta. Jag kommer att skicka ett mail också med den här blanketten. Och information om vart ni hittar det jag har gått igenom här. Så ta chansen, för att sånt här är jättekul. Det är i februari, Florens. Är det någon som vet vad det är för ställe och var det där? Eller? Någon var i Italien? Ja. Nej, Florens är jättefint. Det är alltså en kulturell huvudstad och det är jättekul. Så ta chansen. Jag har inget mer. Jag tackar så mycket för er tid. Jag fick ta 7-8 minuter. Så. Har ni mer frågor vet ni vart jag sitter någonstans också. Ja, tack för mig.